process att få till det. Ja, det är en lång process att få in ving och fungera. Så! Titta! Idag invigdes den nya vårdmottagningen för hemlösa i hela människans lokaler på Humlegårdsgatan i Köping. En välkommen verksamhet för en utsatt grupp människor som idag beräknas ligga mellan 20 och 40 personer i Köping. Förväntningarna är väl att vi ska kunna hjälpa de människor som inte själva av någon olika anledning tar sig till vårdcentraler. Med basal sjukvård, omläggningar, blodtryck. Hjälpa till lite med medicinfunderingar som vi har fått frågan om idag redan också. Driften av mottagningen fördelas så att landstinget svarar för sjukvården, det vill säga material och personal. Kommunen i sin tur står för de vårdsökandes egenavgifter medan hela människan upplåter lokalen. Och mottagningen kommer att vara öppen 2 gånger i veckan till att börja med. Det har ju funnits en tanke länge att vi vill ha liknande verksamhet som finns i Västerås. Alltså en lågtröskelmottagning, det vill säga många av våra gäster här har lite svårt att ta till sig av ordinarie sjukvård. Man kanske inte riktigt vågar sätta sig in i ett väntrum och vänta på sin tur. Man kanske inte tycker sig ha råd att betala patientavgifterna och så vidare. Va? Det finns tyvärr ett motstånd så att man lider ibland av skador och blessyrer och så som andra skulle vända sig till vårdmottagningen mycket tidigare och få hjälp med. Hemlösheten i Köping sägs alltså uppgå till någonstans mellan 20 och 40 personer idag. Och tendensen är att det ökar. Men det är svårt att skatta exakt och ett visst mörkertal finns förstås. Trots att frågan om olika former av boende ständigt är uppe till diskussion, i synnerhet nu när kylan börjar krypa in på, är det inte mycket som händer. Det är ju liksom en ond spiral det här med att det finns så mycket hemlöshet. Man drar med sig fler hela tiden, så här måste man ju aktivt gå in och vända på det. Och det har inte hänt än. Varken något sånt här tillfälligt hjälp i form av härbärge eller det vi kallar för stödboende, lågtröskelboende. Det gäller att det blir verklighet av det också. Det har vi inte sett än. Det är ett svårt problem och det kanske kräver att man bygger nya enkla boenden. Jag vet inte, men något måste ju ske i varje fall. För att det här innebär ju att folk kommer att ligga och dö ute av kyla och umbäranden. Och det tycker jag inte är värdigt vårt samhälle. Att koka soppa på en spik är ju ett bevingat uttryck hämtat ur sagornas värld när det råder bistra tider, inte minst i plånboken. Men när Sparbanken Västra Mälardalen kokboksdebuterar handlar det inte om några spartips i kulinarisk mening. Här bjuds på idel delikatesser och syftet med boken är liksom recepten goda. Det var en idé som föddes här under våren. Vi firar ju 170-årsjubileum i år då vi startade banken 1845. Och sen så sa vi att vi ville på något sätt bidra med goda gärningar för alla som bor här i Västra Mälardalen i Köping, Arboga, Kungsör. Och en viktig del av livet det är ju att laga mat och dela en måltid med andra människor. Det blir trevliga möten på det sättet och trevliga diskussioner. Så då sa vi att vi gör en god bok med flera goda syften egentligen. Boken som trycks upp i en första upplaga om 2000 exemplar innehåller 95 favoritrecept från Västra Mälardalen som bankpersonalen bidragit med. Mikael Boman har exempelvis delat sitt recept till högrevsgryta med rödvin, champinjoner och rökt sidfläsk. Och framtagningen såsom projektledning, layout, foto och tryckning har gjorts av idel lokala företag i närproducerandets tecken. Vi vill ju att det här ska bidra till att fler människor i den här regionen får en godare jul. Det är ett av syftena med det här då. Och boken är satt, det finns ett ordinarie pris, ett ordinarie värde på den här på 340 kronor. Vi kommer nu att sälja den på ett antal platser i regionen och då kommer den att ha ett kampanjpris här då, under november och december, 250 kronor. Och sen är det så att för varje, och de pengarna går som en gåva då till välgörenhet oavkortat. Och sen så växlar banken också upp det här så att för varje krona som kommer in till den här insamlingen så kommer även banken lägga en krona.
Hela överskottet av försäljningen som kommer att pågå fram till årsskiftet går oavkortat till välgörenhet och då till fyra hjälporganisationer. Hela Människan, Biss & Brain Walk, UNHCR samt de lokala Rotaryklubbarnas hjälpverksamhet. Det finns också möjlighet att swisha över valfritt belopp till nummer 123 562 6049. Och som sig bör i samband med ett boksläpp så bad vi om ett expertutlåtande. Jag är ju lite jävig, för det är min kollega Marcus Hallgren som har varit med och kika på recepten lite så de stämmer och mina elever som lagar till den. Men som ren professionell yrkesman så tycker jag det är jättekul med den här boken. Och det roliga är att även som lekman är ju väldigt enkelt med den här boken. Många av recepten är lättlagade och man får lätt till det hela. Jag har redan hittat några favoriter. Bilderna är fantastiskt bra och Janne Danielsson här från Köping som har fotat bilderna, jättefina bilder. Och det är ju snygg layout också och den är ju som sagt lättläst. Jag som har lite svårt att läsa utan glasögon klarar till och med det. Och om du får ge den ett omdöme, Kockmuss och en bästa fem? Fem hattar, självklart.